Klart. Ett. Två. Kör. Då var det väg då vid 86 femte avdelning. Nummer ett, Hotway FI, behåller ledningen. Utifrån provar fyra Macbeths Broland galopp, ett Hotway FI. Då tar nummer två Breda Blick GT över före fyra Macbeths Broline. Som går ner i rygg på ledaren, tredje invändigt och tre Esmeralda Girl. Som är fjärdest just nu på innerspår fem, Svarte Rudolf. Diskvalificerad nummer ett, Hotway FI, Veijo Heiskanen. Nummer 12, Alice News har landat först i andra spår, snabbt framåt i tredje spår 11, Go Johnny Go Go Go, 500 meter på 18,5. Nummer 11, Go Johnny Go Go Go, nu först i andra spår, ger andra utvändigt till 12, Alice News. Vi har sedan som tredje i andra spår, nummer 8, Manstone's Image, finns en bit ner i köerna bakom sig, fjärde utvändigt. 13 Tärnan, 50 utvändigt, 10 Stands to Reason. Som femte på innen följer 6 Johnny Buffel, allra sist i fältet nummer 7 Normandy. Ledande två Breda Blix GT passerar varvet på kilometertiden 18,4. Går strax ut på slutrundan med 11 Go Johnny Go Go Go, snett utvändigt ryggledaren 4 Macbeths Broline, andra utvändigt 12 Alice News. Tredje invändigt 3 Esmeralda Girl, tredje utvändigt 8 Manstone's Image, fjärde invändigt 5 Svarte Rudolf. Då attackerar nummer 8 Manstone's Image först i tredje spår, får med sig 13 Tärnan. Mera bakom också nummer 10 Stands to Reason. Ut på den sista bortre är det 700 meter kvar för ledande 2 Breda Blix GT. Som har 11 Go Johnny Go Go Go, galopp 13 Tärnan. 1500 meter, kilometertid 18,3. Nummer 2, Breda Blix GT, ledningen när vi går in i slutsvängen 11. Go Johnny, go, go, go på utsidan där bakom som tredje häst 8. Manstone's Image, dessa tre får nu en lucka till de övriga när det strax ska avgöras. Knappt ledning där framme för 2, Breda Blix GT som har 11. Go Johnny, go, go, go på utsidan. Dessa två nu en bit före tredje hästen 8 Manstone's Image. Då provar 2 Breda Blix GT att rycka undan. Ner på stretchen då nummer 11 Go Johnny Go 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 som provar att utmana med grepp för 2 Breda Blix GT som håller knappa längden till Go Johnny Go Go Go. Breda Blix GT vinner. Resultat lopp 8 V865 V32. Här segrade nummer 2 Breda Blix GT och Konrad Lugauer. Tvåa blev 11 Go Johnny Go Go Go, Johnny Takter. Trea nummer 8 Manstone's Image, Johan Untersteiner ordningsföljd 2 11 8.
Segrande Breidablicks GT är uppfödd av Breidablick Häst AB Blentarp som också äger det Konrad Lugauer från Jägersro som tränar och kör. Vi hälsar hela kretsen kring Segrande Breidablicks GT välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda! Breidablick. Är det Smålands högsta berg? Det trodde kameramannen. Nej, nej, den kommer från Skåne. Från Skåne? Ja, det är som heter Breidablick. Där han är född. Och det här har ni har fött upp och ni äger? Ja, har jag. Det är min egen uppfödning och det är jätteroligt. Hur kul är det att se han vinna på Håby så här? Det är jättestort, jättestort. Det är jättekul. Vad tänkte du när han kom ut och var grå? Hans mamma är ju vit. Ja. Så att det var inte så konstigt. Och då betäckte ni med tapin så ni var säkra på färgen? Just precis, det var färgen vi skulle ha fram. Stort grattis. Tack så mycket. Vad tyckte Mr. Lugauer idag om Breidablick? Jag har haft bästa hästen helt enkelt idag. På vilket sätt är han bäst? Man kan göra det enkelt och så han springer helt enkelt fortare än de andra och det gäller till slut. Nej, han var fruktansvärt stabil i starten så jag kunde lada för fullt. Och sen vet jag att han är riktigt stark och jag blev inte nervös, han blev trött men eventuellt kunde han bli överspeedad till slut men han svarade på bästa sättet. Och när kände man att det här var en häst som skulle rada upp segrarna? Ja, hästen var hela sitt liv rätt så stark och var också fartfullt. Samtidigt var han rätt barnslig och har haft lite bekymmer med hans kropp. Men sista starten när jag vann efter galoppen, då var jag riktigt imponerad för att det var helt enkelt jättebra gjort. Så det var en bra presentation. Stort grattis. Tack. Breidablick GT vinner tillsammans med Konrad Lugauer. Nu ska de ta fotografier. Det är Breidablick Häst AB i Blentarp som är ägare och uppfödare till denna fina skimmen efter tapping som då har karriärens tredje seger i den 11:e starten och har nu 3 raka segrar.